Hej och välkomna till den här intervjun med Andreas Håkansson, ledamot i Växjö kommunfullmäktige och Växjö byggnadsnämnd samt ersättare i Växjö AB. Andreas är också ordförande i Centerpartiets veckokrets och kandiderar både till kommunvalet och regionvalet i Kronoberg. Vilket av de här båda områdena intresserar dig mest, kommunen eller regionen Andreas? Jag har ju varit i kommunen ända sedan 2012 nu, så jag har varit där länge och har den erfarenheten och tycker kommunen är oerhört rolig och intressant och spännande. Mm. Eh, sen, eh, så jag skulle ändå säga kanske kommunen i just den frågan du ja. ställer, men ja. sen tycker jag regionen är intressant bland annat för eh, trafik och bussarna. Ja. Jag åker själv buss varje dag eh, till jobbet, så jag tycker på regionområdet så finns det också många Intressant och spännande saker att jobba med ja. som jag ser fram emot efter valet. Såklart. Så du kommer att hinna och vilja jobba med båda eh, områdena efter nästa val förhoppningsvis? Ja, självklart. och det, det handlar också om hur det ser ut med uppdragsfördelning och sånt såklart. Men, men eh, jag är lärare och då har man ju planeringstid och då kan man ju på det viset eh, gå på möten när man har mm. planeringstid ja. och det, det går bra ändå. Då mm. ja, just... man göra sig den planeringen på kvällen istället. Ja. Så att, jag har ju testat det här under föregående mandatperiod att, att ha ganska många mm. uppdrag, för jag har haft många uppdrag som ja. du läste upp där. Ja. Men det har gått jättebra och o okay. jag ser ingen um. konstighet i det. Utan jag ser snarare att man får en bredd, därför att eh, region och kommun ska inte vara som två skilda öar, utan och särskilt eftersom så mycket i regionens verksamhet ligger i Växjö kommun, så är det så viktigt att man har eh, bilden av båda. Jag förstår. Ja. I Växjö har du som ledamot i byggnadsnämnden ett inflytande över byggnationen i Växjö. Tycker du att vi bygger tillräckligt mycket här i stan och vilken typ av bostäder skulle du kanske vilja mer av. Mm. Vi bygger ju mer än på, på väldigt länge, säger de som har varit med längre än vad jag har varit. Så att det, är ju en, och det ser man ju, om man åker ner mot Teleborg ser man jättemånga byggkranar och på flera andra håll har det byggts jättemycket bara den här mandatperioden. Mm. Och det har det varit på flera håll i landet. Växjö sticker kanske ut ganska mycket i förhållande till sin storlek. Men det är nog den blandande bebyggelsen vi måste tänka på. Det så Vi har både hyresrätt, bostadsrätter och ägarlägenheter. Mm. Och villorna, det ska man inte glömma. Det är ju nog kanske inget som vi, vi bygger, men det är byggnadsnämnden som planlägger för marken, så mm. det finns villatomte. Ja. Och Den är viktig, för jag tror att vi behöver hela den här bredden och de här fyra olika mm. typerna av ja. bostäder. Ja, just det. Ja, Du bor ju i Växjö men är uppvuxen på landsbygden får man ju säga. Känner du att kommunen satsar tillräckligt mycket på orterna utanför Växjö? Ja, det har ju skett en hel del under de här, den här åren bara som jag har varit med och kunnat se det. Som du nämnde, jag sitter i byggnadsnämnden och följer man kanske vår explosion utifrån bostäder. Mm. Sitter man i utbildningsnämnden så kanske man ser det mer utifrån skolor. Men sitter man som jag, i fullmäktige, så får man ju en överblick på det mesta. Mm. Eh, sen tycker jag alltid att bra kan alltid bli bättre, för visst det är bra, men det kan alltid bli ännu bättre. Vi kan rusta upp ännu mer på skolor exempelvis, mm. vi kan alltid satsa mer på, på vägarna. Mm. Det ja. finns ju alltid saker som kan bli bättre. Ja. Och jag, bland annat när det kommer till bostäder som ändå är något som jag jobbar lite mer med, mm. så ser jag ju att eh, tomter och exploatering för bostäder kan bli bättre på vissa av våra tätorter. För det är olika, nämligen, alla tätorter har det inte på samma sätt. Nej. En del kan bli bättre och en del är redan ganska okay. bra. Ja. Så det finns en, en olikhet där. Ja, just det. Du som utbildad lärare, hur upplever du att läget är i Växjö skolor idag? Uh, ja, jag jobbar ju på en av alla de skolor vi har ja. uh, och trivs ju mycket bra med det. Ja. Uh, men och Sen får jag alltid akta mig i sådana här saker och inte prata i egen sak. Ja. Mm. Uh, så det gör jag inte, utan, självklart kan Växjö göra ännu mer. Vi är ju inte nöjda med den plats vi har på ranking Nej. över skolkommun. Det kan bli bättre, mm. uh, men uh, jag ser ju hoppfullt på detta och jag ser det från ett uniformperspektiv som jag är lärare. Men det handlar väl i Växjö som så mycket annanstans i, i hela landet om det handlar, hur det ser ut med anställningarna, det handlar om löner, eh, det handlar om hur vi, för nu har vi faktiskt universitet i Växjö kommun som är en fördel, hur vi arbetar gentemot lärarstudenter, för vi har en fördel att kunna rekrytera eftersom de finns här i vår närhet. Den möjligheten måste vi också jobba väldigt noggrant med. Jag var ju själv lärarstudent en gång i tiden här i Växjö och eh, var och samtidigt fritidspolitiker ja. och kunde också se hur Växjö kunde bli ännu bättre för att rekrytera Nej. dem så de inte försvinner ut till andra kommuner, grannkommuner eller till den kommun de från början kom ifrån. Mm. Så det, det finns flera mm. olika saker, det finns inte en lösning nämligen. Nej. Tror du skolan skulle bli bättre om staten tar över från kommunerna? Nej, det tror jag inte. Nej. Jag är med i det Lärarnas riksförbund ja. och de vill det. Där är jag helt emot det fack jag är med Därför att jag tror inte på, och det tror jag principiellt på oavsett olika områden att det blir inte bättre att förstatliga. Därför att då kommer inflytandet längre från de som berörs. Ja. för som det är just nu, Jag kan ta exempel, nu var ju utbildningsnämndens ordförande på besök hos oss i Lammhults skola en gång och eleverna fick prata med henne. och Där har de den personen som sitter högst upp mm. med de frågorna. Då kan man ha dialogen. Ja. Men är det då staten så ser jag inte att den dialogen blir lika nära. Det här medborgarinflytandet som finns, jag värnar det väldigt stort och det är det som är en närodlad politik för mig. Ja. Så att nej, jag ser inte det statliga, utan jag ser det bara att det kanske finns fördelar som det lyfter fram, jag vet. Mm. Men vad jag i grund och botten ser är att inflytande för medborgare, möjligheten för elever att säga sitt, den blir sämre i och med det statliga. Mm. Ja nu och slutligen, hur tror du det går för Centerpartiet nationellt och framförallt lokalt här i Växjö? Vi nationellt så känns det jättebra, vi har en partiledare som är väldigt populär har det visat sig i undersökningar, man märker det också medialt. Mm. Vi var på ett valkonvent nyligen, ett gäng från Växjö. Mm. Oerhört bra vi-känslor över alla de 800 personer som var där ja. och lokalt känns det också oerhört bra. Jag är ordförande, jag var det även förra valet. Jag kan se att vi har en ännu starkare lista, det, var en, det är fler namn på listan än förra valet eh, och nya medlemmar som är med på listan som har sina nätverk och kontakter som kan generera röster som vi kanske inte hade förra valet. Så Det känns väldigt bra och vi har ett bra valprogram. Eh, det känns jätteroligt. Tack för den här intervjun och lycka till Andreas. Tack så mycket.